Nu ska vi avsluta den här sändningen med ett historiskt bandymål. Villa Lidköpings David Karlsson gjorde sitt 772 och 773 mål i elitserien ikväll mot Sirius. Ingen i Sverige har gjort fler. Villa vann matchen med 8-2. Tack för oss. Och det är alltså flest mål genom tiderna det. Jonas Claesson, du är besegrad vad det gäller den statistiken.